vi kan säga så här att vi tar den här tvådelade sjukdomen och så lägger vi den lite grann åt sidan. Och så gör vi om problemet till brist på kraft. Och nu från och med sidan 71 i den svenska boken så är vi klara med alkohol som problem. Nu är det som är problemet. Och brist på kraft indikerar då och menas på den andliga bristsjukdomen. Alltså det saknas någonting. Vi kan läsa på sidan 77 i boken om hur den här andliga bristsjukdomen tar sig till uttryck. Och det står så här i boken att en person som är offer för den andliga bristsjukdomen, alltså lider brist på en positiv drivkraft i livet, har problem med personliga relationer. Vi kunde inte kontrollera våra känslor. Vi var offer för förtvivlan och depression. Vi kunde inte tjäna vårt levebröd. Vi hade en känsla av att vi var värdelösa. Vi var fulla av rädsla, vi var olyckliga och vi verkade inte kunna vara till verklig hjälp för andra människor. Så ser livet ut på grund av den andliga bristsjukdomen. Och leva ett liv som innehåller de delarna som jag nyss läste kommer inte att vara ett liv som är gott att leva. Därför så kommer då en person, om han är alkoholist, finna tröst i att dricka. Och det är orsaken till att en person dricker. Det här är orsaken till, den mentala besattheten är orsaken till att en person inte kan lära sig av sina misstag. Och så har vi en kropp med en allergi. Och det här är det som gör att en person fortsätter att göra samma misstag om och om igen. Det fattas någonting. Och det som fattas när en person tillför alkohol, så fattas det en kort stund ingenting. Livet blir på några minuter okej. Sen tar allergin över och det blir förskräckligt. Det här är det vi jobbar med. Brist på kraft. Steg 2 presenterar en kraft som lösning. Och boken handlar om hur de 101 första gjorde för att ta sig därifrån till dit. Boken till anonyma alkoholister har ingenting med alkohol att göra. Inte alls. När vi har det här presenterat, ett problem, en lösning, så tvingas personen och fatta ett beslut. Beslutet som det pratas om i steg 3 är att besluta sig för att lägga sin egen vilja åt sidan. Och när vi tittar på vad är en människas egen vilja, så kommer vi att förstå att det är en människas tanke. Det pratas också i steg 3 om att en person ska besluta sig för
och lägga sitt liv i någonting annans händer eller omsorg, om vi så vill. Och när vi tittar på vad är livet? Jo, det är de handlingar som människan gör. Och vi har redan när vi har pratat om den tvådelade sjukdomen, så har vi redan på något sätt konstaterat att tankarna hos en alkoholist, de är inte friska. Så vad ska vi ha dem till? Alltså det finns en mental besatthet. Och handlingar som jag kan titta på i historien, har mina handlingar varit framgångsrika? Har de fört mig härifrån eller har de hållit mig kvar i mitt problem? Jo, de har hållit mig kvar. Alltså, mina tankar och mina handlingar är ingenting jag har användning för. Då blir beslutet förmodligen att jag ska söka hjälp av den kraften. Och har jag kommit så långt så att jag kan lägga mina tankar och mina handlingar åt sidan och vara villig att göra allt för att ta mig dit, då har vi en person som är redo att påbörja sitt fjärde steg. Steg 4 är första steget i AAs handlingsprogram som kommer att hjälpa en person därifrån till dit. De övriga stegen här som jag inte har skrivit än är stegen 5, 6, 7, 8 och 9. Och då kommer en person ungefär halvvägs in i steg 9 och upptäcker att han uppfylls av en kraft. Och den här kraften som det pratas om i steg 2, den ska nu återge en person förstånd. Den ska fylla upp med kraft och återge förstånd. Och detta är inte möjligt utan att göra stegen 4 till 9. Så att det här gör att vi är framme vid steg 4 nu och ska prata om det. Okej.